Hej uppe, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego The Hobbit. Idag så ska det första Mithril-vapnet eller verktyget smidas till. Så därför jag just nu befinner mig i Bree. Vi ska ta och hoppa in i smedjan och smida loss. Det är nämligen så här att jag har faktiskt varit och spelat lite off-cam på freeplay-banor för att få tag i de här kartrecepten. Vad säger man? Kartorna. Jag har fått Mithril Mirror Armor och sen har vi Tornado Axe, vilket låter helt bananas nice. Sen har vi en Mithril Warhammer, vi har Fishing Pole. Låter inte jättespännande, men det är säkert användbar, kan tänka mig. Jag måste sänka volymen, märker jag. Sen har vi Mithril Skeleton Crank, som man kan veva upp. Jag vet inte om man har den som vapen eller om man ska veva upp någonting. Men Mithril Flame är den vi ska börja med. Och så har vi då en Catchphrase Mallet. Vilket låter helt konstigt. Och så Firework Bow. Men vi ska börja med Mithril Flame. Den var inte jättedyr. Men någonting som jag har märkt också, det är ju att de här Mithril-flossarna, de är ju också en väldigt viktig punkt. Så de kommer också måste farma som tusan. Vi börjar med den här. Mithril Flame. Och hur gör man nu då? Är det någon sekvens man ska göra allting, eller? Okej. Careful with the furnace, eh? Så man ska ha den mitt. Bam. Där. Okej. Okay. Bam. Eller ska det vara precis där, eller? Ska det vara på den gröna? Det kanske ska vara den gröna. Okej, okay, det är det som är grejen. Okej, okay, eller? Jag vet inte. Hört det där bra? När ska man trycka? Jag läste i och för sig inte hur jag skulle trycka. Mithril Flail har jag fått nu i alla fall. Jag tror att jag skulle ha kunnat gjort det där mycket bättre. Kan man crafta den igen? Nu ser ni här att, herregud, jag hittar massa med saker. Det har jag faktiskt gjort. Jag har inte bara nog med att jag har fixat de här recepten på freeplay-banorna, så har jag fixat massvis med treasure. Och det finns ganska många olika treasures som är ganska spännande. Kan man få bygga om den där, eller? Jag tror att den där skulle säkert kunna bli bättre. Ja, hur som helst. Varför försvinner inte menyn? Skip. Vad är det för fel? Vad är det fel på menyn? Okej, okay, men gör så här då. Nej, då struntar vi det. Vi går ut. Okej, okay, det här är ett fantastiskt kul sätt att det här spelet, som så många andra Lego-spel, buggar. Det är helt orimligt. Okej, okay, den här. Leaves a trail of light behind it. Okej, okay, så den lämnar massa. Men vänta nu. Den är grå och den är sil. Aha. Finns det olika färger? Ja, det gör det säkert. Ja, men vi tar och kollar igen. Vi ska ta och bygga en till sak innan vi ska gå vidare. Vi börjar hoppa in här. Vilken fler grej vill jag ha? Den här Warhammer känns ju... Den känns spännande. Jag vill ha en Warhammer. Nu ska jag se om jag kan göra den här bättre än vad jag gjorde i den andra. Jag tror man ska trycka när den här innersta cirkeln... Okej, let's go. Nej, där. Det känns rätt. Bam. Där. Jag tror att det här kan vara rätt. Kan det vara så? Kan vi få bättre kvalitet kanske? Jag vet inte vad som händer. Var det där jättebra kvalitet, eller? Jag har ingen aning. En Mithril Warhammer har jag fått i alla fall. Nice! Jag vet inte riktigt om det blev någon förbättring eller någon försämring, eller om man ska trycka när de är mitt i smeten. Ja, hur som helst. Vi har fått... vi tar en till. Vi hinner med en till. Vilken vill vi ta då? Tornado Axe eller Catchphrase Mallet. Catchphrase Mallet låter faktiskt riktigt roligt. Ska vi testa att göra det här precis när man gör den i har den i mitten. Där. Det verkar som att man får mindre av nej. Nej, det missar ju. Vad händer? Vad händer där? Ska man ha den precis i mitten? Det är det som är grejen. Smäck. Ja, vi testar. Det får bli det blir helt enkelt. Det är vad det är. Smäck. Fick man något sämre? Nähä, jag misslyckades. Aha. Vad spännande.
Då får jag göra om den helt enkelt. Men det gör ingenting. Jag har fortfarande massor med resurser, så det gör ingenting. Vi gör att vi gör ett nytt försök och så testar vi igen. Det här är problemet när man inte orkar bry sig om att läsa instruktionerna. Då blir det så här. Men det här blir säkert bra. Vi kör bara. Vi kommer åtminstone få den här catchphrase mallet hur som helst. Det ska bli nice att se vad catchphrasen är. Några av de här skatterna som jag har hittat. Ja, jag tror inte man kan få någon bättre kvalitet. Eller kan man få det? Jag vet inte. Så, vi plockar fram menyn. Det här är helt idiotiskt att den inte ska kunna visas på ett ordentligt sätt. Den är fortfarande kvar den där. Okej, nu. Så trasigt spel. Så trasigt. Jag förstår inte. Det ska inte vara svårt. Vi vill ha... Vart hade vi catchphrase mallet? Mallet. Där har vi catchphrase mallet. Det är nice att de har två olika utseenden. Det får man faktiskt säga. Om jag slår den nu. Vänta. Så, är det Saruman i den här hammaren? Så att när jag slår, då pratar han som Saruman. Om jag slår dig då, vad händer då? Det är ju Saruman. Det är ungefär som att Saruman skulle vara instängd i hammaren. Det är fantastiskt. Någon grej som jag måste kolla på av alla de här treasure jag hittat, det är den här Beehive Gloves. Den här är nice. Kolla Gandalf. Han har sånt superstort huvud. Det är så sjukt bra. Så att den man slår med de här vantarna, då får de jättehuvud. Nu gick han sönder. Ja, vi går ut och pucklar på någon med de här vantarna. Jag tyckte det är så otroligt kul när de får gigantiska huvudet. Du ska få ett stort huvud. Kan jag slå dig eller? Ursäkta mig. Gandalf, flytta på dig. Nej, jag kan inte slå dig. Men du. Du med skägget, det kan jag slå. Se helt crazy ut. Det vi ska göra nu ska jag faktiskt vara lite seriös och göra någonting ordentligt. Det är nämligen här. Där har vi fått ett utropstecken nu. Har vi fått några fler utropstecken? Montro. Fast det kanske är för att jag har pratat med den där personen. För nu har jag ju... eftersom att jag nu har fått den här flailen, så kan jag ju avsluta det här uppdraget och få den röda klossen. Vilket är helt amazing. Så det är väl det vi ska kolla på. Jag är inte jätteförberedd. Det här är säkert väldigt många saker som ni har superbra koll på, vilket jag uppenbarligen inte har koll på. Men man lär sig förhoppningsvis med tiden. Någonting annat som jag fått, om vi bara ska gå igenom lite snabbt, det är en chamomile teapot. Det gör att folk sover. Och det bästa av allt är att det är ungefär som att de har så här en, alltså, typ narkolepsi. De har somnat på stört och så lutar sig bakåt och sover. Slå hon. Det är så sjukt roligt. Sen då har vi massor med andra saker. Den här Bananarang, den tycker jag är rolig. För det är bara banan man kastar iväg. Och den kommer tillbaka. Nu ska man kasta på någonting så kommer den tillbaka. Om man kastar på en fiende till exempel. Vi har den här hjälmen, mining hat. Så vi kan få ljus när vi då behöver inte ha en karaktär som måste lysa upp, som till exempel Gandalf. Vi har en snotty armor. Det är en snorig rustning. Ganska äcklig, om jag får säga det själv. Det ser som att egentligen det ser inte riktigt ut som snor. Det ser mer ut som att det är kräks. Men vi låter det vara. Sen, ett av de bästa vapnena som jag har hittat i alla fall, som jag tycker var nästan roligast, det är den här jojo. Och det som är så sjukt bra med den här, det är att de mobsen man pucklar på, de släpper mer loot. Så den här är fantastisk. Så att när man jojar runt med den här, vi ska se, hur är det... Jag vet att man ska göra en... Där! Man gör en riktigt nice grimage. Det är så här, blundar och biter upp tänderna när man laddar upp den.
See it crazy. Ja, men det var en liten parentes. Vi ska ta oss till målet. Herregud, kom till saken, Pattan. Jesus Christ, kom till saken. Det är hit jag ska. Det var fel läge. Jag är där upp, dit upp. Jag har ju varit här så himla lite. Sen så, jag hade ju en big epic fail där jag inte tänkte på att Sam har ju en tändare. Så att vi ska gå tillbaka typ där någonstans och försöka lösa det också. Nu har jag nog, tror jag att jag, nu har jag grejer som kan sätta eld på saker och ting. Men Sam, han ska ha ett flint and tinder eller någonting sånt. Eller ett tänddon i alla fall. Så, kolla här. Här är den här grejen. Titta här. Wow. Jaha. Okej, så att det blir som inget quest. Det är ingenting jag ska göra. Jag ska bara visa att jag har den. Ska jag ge den till honom? Det vill jag inte. Jag vill ju ha den själv. Det är min. Kostar den här någonting? Och så kostar det en massa pengar. Det gör den givetvis. 500. Men vi köper den. Så han... Tog han den där med nu? Ja, det... Nej, det gjorde han inte. Jag har fortfarande den kvar. Okej. Spännande. Ah, ja. Men nu har vi studs gånger två. Let's go. Vi ska ta oss någon annanstans också. Vi har mer att göra. Vi ska... De här vita, det är ju quest. Det är inte intressant. Det som är intressant och det är de här. Så vi tar den. Så går vi dit. Och så går vi och ser vad det där är. Vad vi ska göra. Ska vi lyckas med ett till recept? Jag vet inte. Men det kommer bli nice. Jag känner mig taggad. Let's go. Så. Kan jag nej, det är ingen idé att försöka tjuvhoppa. Det kan jag i och för sig göra. Här kan jag tjuvhoppa. Nej, det kan jag inte alls göra. Om jag tjuvhoppar här, då kommer jag hoppa förmodligen plurr. Nej, det gjorde jag inte. Jag kunde tjuvhoppa. Gandalf, han tjuvsprang. Vad ska vi ha här? Ah, det är Kranken. Krankenstein. Eller? Jag ska ju ha någon form av crank. Men vart kan jag hitta den då? Var hittar man en crank? Om man inte ska använda den här skeleton cranken. Jaha. Oh, ja, då vart man snörpt. Om det inte är så att man kan fiska här kanske. Kan man fiska här? Och få någonting spännande. Vi kollar, vi tar Hobbit. Eller Bilbo menar. Så. Åh, hej. Fiskar man upp en crank? Det hade varit nice om man hade gjort det. Det kan vara så att man gör det. Eller så gör man det inte. Jag vet inte. Eller så får man bara fisk. I don't know. Det var en crank! Tack. Sjukt nice. Sjukt nice med crank. Let's crank it up, som man kan säga. Cranky, cranky. Var inte så cranky. Jag ska sluta, jag vet. Ibland så blir det väl. Ibland blir det bara så. Vi hoppar in här. Blacksmith design. Mithril stud spade. Jaha, vad spännande. Vad är den då? Det vet jag inte. Dit vill inte. Vi vill fokusera mer på de här sakerna. Megapult. Det låter roligt. Ska vi springa eller ska vi flyga? Jag tror vi flyger. Jag undrar om det går snabbare att flyga eller springa. För det var inte jättelångt. Men det var inte jättekort heller. Vi får se vad det blir. Sen tror jag nog att vi ska försöka fixa någon till av de här. Av dessa små rackare som nu heter. Vad heter de? Ska vi in där? Ska ta oss? Det kan det vara. Det är det nog. De här recepten, det är det jag menar. Vänta, nu ska vi byta karaktär. Nej, vi kan nog ha inte någon pilbåge. Det har jag där. Jag har ju en paintbow. Fast det är inte paintbow jag behöver. Jag ska ju använda en slangbälla, skjuta stenar. Har jag något sånt förresten? Den här är nice. Jag har ett drakägg som brinner. Det är synd att man kan slåss med det. Men man kan inte kasta det. Jättekonstigt. Eller varför skulle man vilja kasta drakägg? I don't know, man. Men jag hade inte... Nej, jag hade ingen slangbälla. Här är ju två slangbällar åtminstone. Men de har jag inte låst upp. Ja, då får vi byta karaktär då.
Då får vi ta vart har vi. Där har vi Ori. Så. Ursäkta. Får jag inte skjuta på den här? Vad tusan. Varför får jag inte skjuta på den där för? Ska man måste ha en speciell? Oh my god! Ska allting måste vara speciellt? Det här är fruktansvärt irriterande och frustrerande. Okej, okay, du kan inte göra det. Vi plockar tillbaka pattan och sen så ser vi... Vi tar ett verktyg. Kan man kasta någonting sånt här? Så monströst irriterande. Jag förstår inte. Jag tror vi struntar det här med Sam-grejen. Makeup stick. Just det. Gandalf, kom hit. Nu är jag här. Så. Flytt. Kolla. Nej! Gandalfs hår. Vi tar ditt hår då. Smäck. De får nya frisyrer. Herre. Smäck. Alltså snacka om... Jag vet inte om blå är Gandalfs färg. Sjukt märkligt. Men det här var ju superknas. Varför kan jag inte skjuta på den här? Mycket frustrerande och irriterande. Jaha, ja ja. Jag vill ju ta mig dit, men varför... Varför kan jag inte det? Varför kan jag inte skjuta på de här rackarna? Ska jag måste ha en speciell... Ja, det måste nog vara det. Det måste säkert vara någonting speciellt. Jaha, då får vi göra nästa del i det här då. Vad är det? View map. Mm-hmm. Nu när vi har gjort några metrillgrejer så skulle det hade varit nice att se Heirloom in the making. Okej, okay, där har vi Trader's Turmoil. Kan vi inte se någon av de här gröna utropstecknena som säger att här ska du vara. För nu är det rätt grej. Jag vet faktiskt inte. Jag kan känna det i benen. Vi kollar vad den här betyder. Vi får springa dit. Fast vi behöver inte springa. Jag kan ju ta en polle. Custom. Vi tar den här. Det här går snabbare. Vi går och kollar. Jag hade ju som en tanke om att jag skulle kunna försöka... Oh my god. Flytta på det häst. Jesus. Jag hade en tanke om att jag skulle kunna vara jätteeffektiv. Jag tänkte att ja, men nu kommer allting bara lösa sig. Men uppenbarligen så tog jag mig vatten över huvudet. Och har insett min begränsning. Att jag är totalt begränsad av väldigt många saker. Här är väl en dörr. Kan man få ta sig in här? Knack. Så man får... Ah, nu ser jag. Vi ska ha en liten Bilbo. Bilbo Baggins. Så. Ska vi hissa de här. Och ska vi bygga ihop någonting så vi kan ta oss in. Det är mycket grejer här. Alltså man verkar inte få mycket gratis alls här. Är det någonting som man ska bygga av det här? Eller var det bara... Okej, jag fick inga byggklossar. Hur ska jag ta mig in då? Ska det vara ett teamwork? Det kan det vara. Vi tar den. Så byter vi bort Gandalf till så. Och så teamworkar vi. Nej, inte det heller. Där hade vi en till grej. Fast det känns lite konstigt att det skulle vara den där som... Här är Bilbo. Jag är osynlig. Oh my god, Bilbo. Bilbo. Känns lite konstigt att det skulle vara sitta och hänga på den. Det tror jag inte. Eller så kan det vara någonting här uppe i och för sig. Nej. Det kan vara någonting här uppe. Vi går och kollar. Det där behöver ju nödvändigtvis inte vara ingången. Det kan ju vara utgången. Även fast kartan säger att det här är ingången. Är det här spökklossar? Det var det. Och vad säger den här då? Jaha. Den vill att jag ska förstöra de här alltså. Det kanske händer någonting när jag förstör dem allihopa.
Där! Titta, där hade grejer. Så struntar vi den här. Hoppar vi ut. Ah, jag måste göra mig osynlig igen. Så där. Det var någonting här uppe. Litet vred. Här ska vi vrida. Här ska vi cranka. Crank it up. Till crank. Let's go. Så, nu öppnar den sig. Sesam öppnar dig. Visa vem du är. Vem döljer sig här inne? Ah, det är skäggiga damen igen. Eller polisongdamen med skäggstubb. Skäggstubbiga damen. Det fanns ingenting mer. Vad vill du ha då? What makes an heirloom, you reckon? Surely any old object could eventually be something your descendants passed down. Okej. Vad vill du ha? Kom till saken. Mithril mushroom crown. Okej. Det har jag inte. Du vill ha en mithril svampkrona. Okej. Har jag. Hur ser den ut? Ser lite weird ut. Ja. Jag vet att jag måste hitta fler recept. Herregud. Jag hade trott att jag skulle hinna lyckas lösa mycket, mycket mer. Jag tänkte så här, men nu när jag har spelat massor på freeplay och fixat saker och ting och grejat och donat, så tänkte jag, men det här kommer gå hur nice som helst. Det kommer gå snabbt. Icke så nicke. Jag har i princip inte lyckats göra så mycket mer än vad jag gjorde från första början. Vad har vi där då? Bird of Prey. Nah. Ska man hitta någon som kanske låter snarlikt det något av de här metallgrejerna jag har? Traders Turmoil. Nej, det tycker inte jag låter spännande. Vart har vi mer röda? Här har vi något rött. Där är No Harm in Armor. Okej, ska det vara den här rustningen som jag kan crafta? World's Strongest Dwarf. Världens starkaste dvärg. Jaha. Jag vet inte riktigt vad. Spoils of War. Ja, det låter ju märkligt. Bird of Prey. Dance Boots. Horseshoes. Forging a Forge. Ja, det här är massvis med grejer. Minikit Room. Det har jag inte besökt. Fanns det här? Fast jag har inte fått. Jag har inte avklarat något minikit än överhuvudtaget. Men vad gör vi då? Jag vill inte slösa massa pengar på att köpa karaktärer, för jag måste ha mina pengar till att köpa de här röda klossarna. Det är väldigt viktigt. Även för att jag har pengar gånger två nu, så att jag sitter lite på pottan där. Ska det vara att vi... Jag är ju fortfarande nyfiken att se vad som fanns där. Där vi hade... Där man skulle använda någon som har möjlighet att kunna sätta eld på saker och ting. Så jag tror vi går lite och kollar vad det var för någonting. Jag är fortfarande nyfiken. Vi hinner åtminstone med att göra det. Det gör vi, definitivt. Let's go. Kom igen nu. Kråkan. Det är ingen kråka, det är en örn. Men jag kallar den för kråkan. Kråkan, kråkan. Kråkkräket. Kråkkräket, det är ett bra ord. Det var på en kulle, va? Det var på en kulle. Och här får man inte hoppa över. Eller får man göra det? Nej, det får man inte göra. Även fast jag kunde hoppa över så fick jag inte. Jag måste... Vet du vad, Bill? Nej, vi byter till plattan. Okej, då gör vi så. Då tar vi den här roliga grejen. Jojo-manicken. Den är nice. Det är multifunktionellt verktyg. Riktigt trevlig. Riktigt trevlig. Funkar i alla väder och man kan ha den till alla kläder. Det kan man faktiskt ha. Där är en crank. Blir crank it up. Det här är för att flytta och åka båt. Kan man slå på den här? Nej. Så. Så, då vevar vi oss vidare. Titta, nu tar vi oss över. Det här hade man nästan kunnat hoppa istället, tycker jag. Kan vi hoppa förbi nu? Vi måste få veta. Är jag på rätt väg, eller? Det var inte dit jag skulle. Satt inte jag mark... Oh my god. Jag åker helt fel. Jag trodde jag hade bytt markör, men det hade jag inte. Jag tyckte det kändes lite konstigt att jag skulle åka iväg.
Så där kan det gå när man inte liksom tänker sig för, när man inte på riktigt inte ser vad man gör, utan man bara följer en blutt. Så därför struntar vi i bluttarna. Jag vill inte följa efter de här bluttarna. Jag vill göra det jag ska göra. Jag vill ta mig hit. Så sjukt frustrerande att jag inte ens följde efter, eller att jag gick fel, helt fel håll. Hallå, det här är spännande. Kan inte jag få prata om något? Nej, det kan jag inte. Inte än. Inte än. Här ska vi ta och tända. Hade jag fått något tänddon förresten? Jag är osäker på om jag verkligen fick det. Nej, jag tror inte. Jag har en pumpehatt i alla fall. Pumpekrona. Den är inte snygg. Ja, vi struntar i det. Vi tar fram en karaktär. En Sam. En Sam som kan fixa grejen. Så, Sam. Då tänder vi på här. Tänta det här. Det var inte den jag skulle göra heller. Men nu hamnar vi rätt i alla fall. Den som markerade var faktiskt fel. Men det här blir rätt. Det var det här. Det var hit jag skulle. Kom igen. Se som öppnar dig. Let's go. Där har vi en mithrilkloss. Oh, där är ju en massa parkour. Och massvis med mat. Med grejer. Jag tror att jag vill ha en alv faktiskt. Om jag ska göra det här. Jag vill ha en Legolas. Ta lite metall där. Så. Hej, hej. Kan man, jag når inte den där. Okej, nu tittade jag åt ett helt annat håll när jag hoppade. Det var lite dumt. Men det verkar inte som att jag kunde ta tag i den där klossarna där uppe. Det kanske man kan göra sen när man... Oh my god, Legolas, vad håller du på med? Oh my god. Så. Kan vi försöka lösa det här nu? Legolas, du och jag. Det här är inte svårt. Det här är easy peasy. Där kunde man hoppa upp. Det här är nice. Det här får faktiskt massa pengar. Jag får dubbelt upp, det är inte dumt. Resurser har vi där. Sen, jag har ju faktiskt fått en hacka som faktiskt var riktigt användbar. Det är den här. Man får många, många mer loot. Det är mycket mer loot när man hackar med den här. Den ger mycket mer. Är det någonting mer vi behöver göra här? Eller är vi klar? Jag tror att vi kan vara klara. Schmeck. Jag vet inte exakt hur pass mycket mer man får. Men tydligen så ska man få mer. Vilket det är nice, tycker jag. Det tycker jag är trevligt. Gud, den där höll verkligen låda. Gick knappt sönder. Kanske inte så bra attackverktyg den här. Jag tror att den är bättre till att bara hacka med metall. Där hade vi en. Smäck. Ja, vi fick ganska många faktiskt. Och lite pengar. Det är trevligt. Hoppa vidare. Det gör vi. Let's go. Nu hinner vi faktiskt inte med mer. I nästa avsnitt, vad gör vi då? Det vet jag inte. Jag tror att jag måste nästan... bara för att jag ska kunna klara av grejer så måste jag nästan ta och se vilka av de här frågetecknena som kräver olika... med thrillgrejer. Vi har ju trots allt några. Och några fler ska craftas. Men det har jag tagit reda på till nästa gång. Så missa inte det. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till att man prenumererar på kanalen med särskilt om inte redan gör det. Så att man inte missar någonting. Och så kolla in Instagram. Det finns länkat här nedanför. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det jag passar. Det gör som fattan. Hej då!